Många företag är i situationen att de växer snabbt och då behöver också IT-tjänsterna växa i motsvarande grad. Och här har vi ett sådant företag, det är Nordlock, ett tillverkande företag som har vuxit extremt snabbt. Och här har vi Sebastian Svärdebrant. Berätta, vad gör ni på Nordlock? Nordlock är en verkstadsindustri som tillverkar skruvsäkringsprodukter. Mycket för de tillämpningar som kräver säkring vid rörliga tillämpningar, exempelvis power generation, det kan vara transportbranschen. Du pratar om Öresundsbron och liknande. Öresundsbron, vi pratar om där det finns en kraft som utsätter olika tillämpningar för rörlighet. Ja, och då ser ni till att de här skruvarna är på plats? Korrekt. Vi säkrar så att det inte rör sig. Ja. Och hur ser ert IT-behov ut? Vårt IT-behov har ökat väldigt kraftigt under de senaste åren i och med tillväxten på företaget. Och då har vår strategi varit att tjänstifiera den produktportfölj som IT levererar. Och välja en plattform som kan på ett enkelt sätt öka och tillämpa best practice till de företagen som förvärvas. Mm. Om du konkretiserar, vad, ni går ut i molnet då? Vi använder oss för molntjänster, i huvudsak av Microsoft molntjänster. Hela vår grundliga plattform bygger på Office 365 och Azure-produkter. De spänner sig allt från vårt intranät till e-commerce till CRM. Mm. Där vi levererar en fullständig plattform till våra användare där de behöver och när de behöver det, oberoende vilken produkt de använder för att accessa informationen. Mm. Hur har det gått då? Det har gått fantastiskt bra. Vi har spenderat de senaste 3 åren att först lansera plattformen och senaste tiden kan vi säga har vi tillämpat det på att ta in de nya företagen in så att vår koncern har ju ökat med i storlek väldigt kraftigt med cirka 30-40% under 3 åren. Och vi har framgångsrikt kunnat leverera de här tjänsterna till de företagen. Vilket har gjort att ett förvärv idag är inte huvudverk för IT utan en relativt enkel och maskinell operation. Där vi kan leverera snabbt utan egentligen behöva öka kostnader för bolagen genom att behöva öka en IT-organisation. Mm, det låter ju väldigt praktiskt. Ja. Så vilka utmaningar har ni kommande år? Kommande åren, den stora utmaningen är egentligen den förändrade plattformen som Microsoft vidareutvecklar. Det är mycket nya tjänster som kommer in. Det finns nya hot. Vi har identifierat säkerhetstjänsterna som den nya bit som vi kommer satsa stort på. Mm. I och med att bolaget växer i storlek och är mer och mer synligt har vi också blivit utsatta för nya hot. Mm. Där säkerhetstjänsterna som Microsoft börjat lansera nu är mycket intressanta. Mm. Så att den stora satsningen är säkert just nu. Kan du ge något exempel där på säkerhetstjänster? Mycket av diskussionerna som pågår just nu i både sociala medier och på nätet är de faktiskt som vi utsätts för. Det är allt om social engineering, vi pratar om egentligen alla typer av attacker man kan tänka sig. Det som många tror egentligen inte händer, det händer till vardags. Vi ser väldigt tydligt att man gör riktade attacker mot nyckelpersoner på företaget. Där vi helt enkelt måste skydda de här nyckelpersonerna extra mycket. Men även känsliga poster som normalt inte skulle kunna förknippas. Det kan vara inköpare, det kan vara säljare, angrips. Mm. Bra, spännande. Tack så jättemycket. Tack.